Jaha, Marinas premiär. Ja. Snyggt landat, Jennie. Nej, den där nere. Jag landar på den filmärket. Nu gör jag såhär, fan jag landar här. Oliver, Tommy, så har vi även Mats längst bort där. Ja, det börjar så jävla fingrarna. Ja, det var så kallt på fingrarna. Ja. Vad tycker du då? På tanget? Ja. Ja, det är helt okej. Men det blåser ju en del idag. Väldigt tydligt. Vanligtvis brukar man kunna gunga sig ner ganska snällt här. Idag. Som referens har vi den lilla gången upp här bakom oss. Jag vet att Tom har ju backat upp här någon gång och
medveten om riskerna, men här tycker jag att man kommer ner som lättast. Man liksom smyga sig upp här sen när man väl har hittat. Det var nog bästa punktet. Sen är det några som har sett motorerna från träden där, så det ska man vara medveten om också. Men det ser ut som att jag har kommit ner faktiskt. Så ja, jag gör väl inte mer än att jag faktiskt, jag ställer mig ner här. Ja, jag bjuder på en landning på Ullna. För er som är intresserade. Ja. Woohoo!